Hej hej, välkommen till Morningstar. Idag ska du få träffa en kompis till mig. Hon heter Lovisa och har en väldigt smart idé. Hon kommer här. Hej Lovisa. Hej. Vad är det för smart du har kommit på? Jo, det var så att jag gjorde chokladbollar här om veckan som jag lovade att ta med mig till teamet. Men så glömde jag dem hemma och Lennart blev väldigt väldigt arg och besviken på mig. Jaha. Men då kom jag på att jag kan frysa in chokladbollarna och ta med mig dem nästa vecka. Det tyckte jag var en jättesmart idé. Så nu har jag tagit med mig dem den här veckan istället. Här är de. Ja, det lilla som är kvar. Det var fullt här. Ja, det var fullt innan. Men det var så goda. Så jag tänker, även inte att det blir som man vill, så löser det sig ändå om man försöker. Och om det inte funkar när du tänker, så kan du bara be Gud i himlen. Fan, alltid en bra lösning. Även om det inte går precis som du vill. Bra. Det var en bra liten morgonstart om att man ska göra sitt bästa. Bra. Ha en bra dag. Hörs vi. Hej då.